En ung kvinna polisanmälde idag att hon har blivit våldtagen i publikhavet under Sara Larssons konsert på Bråvallafestivalen under torsdagskvällen. Hon märker att någon tränger sig upp bakom henne och han genomför en fullbordad våldtäkt på platsen där. Och så fort som möjligt när hon har möjlighet att ta sig därifrån så springer hon från platsen. Och vågar inte ens vända sig om av förklarliga skäl. Tydligen så verkar ingen av de personerna som stod bredvid eller i närheten ha märkt någonting. Kvinnan fördes till Vrinnevik sjukhuset under kvällen och hennes hälsotillstånd är oklart, men hon ska inte ha ådragit sig några allvarliga fysiska skador. Det svaga signalementet har gjort brottsutredningen svårarbetad, men polisen hoppas nu på att människor som befann sig i publikhavet som kan ha sett eller hört någonting ska höra av sig. Vi har ingen brottsplats. Vi har inte heller fått in några vittnesuppgifter eller några tips eller någonting än så länge. Så just nu så, ja, som jag ser det så står våran förhoppning till att det finns några DNA-spår eller någon teknisk bevisning. Även artisten Sara Larsson reagerade starkt på händelsen. På sin Twitter uttrycker hon idag sin ilska över det som har hänt. Polisen har ännu inte gripit någon gärningsman och varnar om att han kan slå till igen. Det är svårt för mig att bedöma, men naturligtvis finns risken att den här personen gör något ytterligare brott. Eller att någon annan gör något liknande.